Oh. Så nu går vi under Höga Kustenbron. Vilken jäkla utsikt alltså. Hela vägen. Min högra fot gör ganska ont nu. Känns lite creepy. Nu kommer någon. Ja, jag kanske tog mig vatten över huvudet. Alltså jag kan inte ta mig framåt i de här kängorna just nu. Nej, aj. Höga Kustenbron. Ja, här börjar Höga Kustenleden som jag ska vandra nu. Idag är det tisdag. Klockan är 8:30 på morgonen. Och idag ska jag helt enkelt be mig ut på den här leden. Jag har aldrig vandrat den förut. Den börjar här, vid Höga Kustenbron. Vid Horneberget i Ångermanland reser sig den mäktiga Höga Kustenbron. Den invigdes år 1997 och sträcker sig 1867 meter över Ångermanälven, vilket gör den till Sveriges längsta hängbro. Bron är ett av Höga Kustens mest välkända landmärken och det är här som den 130 kilometer långa Höga Kustenleden börjar. Så nu går vi under Höga Kustenbron. Det är hur stort som helst. Alltså det går inte ens att ta in alltså, hur stor den här bron är. Helt sjukt. Höga Kusten ligger i Västernorrlands län, längs Sveriges östkust. Det är ett område som finns med på Unescos världsarvslista, vilket betyder att det är en särskilt unik plats som man vill bevara för framtida generationer. Det som gör platsen unik är att marken fortfarande höjer sig efter den senaste istiden, vilket gör att landskapet hela tiden förändras. Här möts branta berg, djupa skogar och havet i en dramatisk natur som är ovanlig inte bara i Sverige utan i stora delar av världen. Höga Kustenleden är en av Sveriges mest kända vandringsleder och den är cirka 130 kilometer lång. Den sträcker sig genom hela Höga Kusten, från Horneberget i söder till Örnsköldsvik i norr. Leden invigdes år 1972 och är idag en av Svenska turistföreningens så kallade signaturleder. Den är uppdelad i 13 etapper och det tar vanligtvis mellan 7 till 10 dagar att vandra hela sträckan. Så idag ska vi vandra härifrån Horneberget till Lövvik och sen Lövvik till Fjärdbotten. Ja, så här börjar leden helt enkelt. Så då går vi. Jag tänkte att det kan vara lite kul att ta tid. Så nu är klockan 09.05. Nu börjar vandringen. Alltså det där var bara en liten backe. Jag är redan trött. Och törstig. Ja, du har bara typ 2 mil kvar att vandra. Men lycka till.
Gud, det är så fint här. Det är verkligen så här, som en svensk sommaridyll. Bron ser man fortfarande faktiskt. Kolla. Där har vi bron. Oj, vilken gammal kiosk. Vilken häftig. Jag tycker det är så kul med så här gamla grejer. För att det har historia. Det är häftigt. Men den här kiosken kan inte varit uppe på väldigt länge. Här finns det faktiskt vatten också man kan ta. Jag tror faktiskt jag ska passa på att stanna och dricka lite. Då fortsätter vi. Så nu ska vi ut på den här vägen helt enkelt. Skönt att man kan gå, det är i alla fall lite grus här som man kan gå på. Jag tycker att det är ont att gå på asfalt, det blir så hårt. Dock har jag faktiskt investerat i ett par nya bra vandringskängor. Jag har inte gått någonting med dem. Jag var ute och gick en kort promenad igår för att gå in dem lite grann. Men ja, de är i princip helt nya. Är det en dum idé när man ska gå ut och vandra 13 mil på 6 dagar? Aj. Det här känns inte så bra. Om jag bara hade valt ett par andra kängor. Möjligtvis. Men det fick bli så nu. Nu kommer de ifatt mig. Alltså det är ju så sjukt fint här i Höga Kusten. Det är otroligt fint. Jag ska låta dem gå förbi mig. Hello. Hello. Who are we gonna follow now? Jag känner faktiskt redan av ett litet skavsår under stortån. Jag har vandrat 3 kilometer. Så det är inte jättebra. We do just 7-8 miles a day. Okay, yeah. Are you from here, Sweden? Yes, I am. Okej, så den där gruppen som jag gick förbi, nu stannar de så jag gick förbi dem igen. Men jag pratade med några från den gruppen och de är tydligen från Kalifornien. De är liksom en grupp som alla bor i Kalifornien. Och så sticker de ut och vandrar 6-7 gånger per år. Både i USA men också internationellt. Vilken rolig grej alltså. Han frågade mig också, var ska du sova? Jag bara, i mitt tält här bak. Well, I saddled up my shoes, headed out at dawn. Yeah, I saddled up my shoes, headed out at dawn. Ain't no place gonna hold me when the road keep rolling on. Oj, här var det lerigt. Minst. Tur att man har vattentäta skor i alla fall. Det är kul att det är så blandat där man går. Att det inte bara skog eller bara asfalt utan det är verkligen en blandning av allt. Så nu kommer vi ut här. Och det luktar trä. Headed out at dawn. Ain't no place gonna hold me when the road keep rolling on. Jag tänkte på det nu när jag pratade med de där amerikanerna. De har ju inte allemansrätten som vi har. Vi är verkligen privilegierade som har allemansrätten. Alltså att man kan gå ut i naturen. Vi kan gå ut och vandra vart vi vill i princip. Gå ut och tälta, campa. Det är verkligen en lyx och det tycker jag verkligen man ska uppskatta och ta tillvara på. Klockan är strax 11 så vi har vandrat i ungefär 2 timmar. Så
Det är bara att fortsätta. Yeah, I saddled up my shoes, headed out at dawn. Ain't no place gonna hold me when the road keep rolling on. Då var vi framme i Lövvik. Ja, det är här första etappen slutar och etapp 2 börjar. Här är vi nu och vi har gått därifrån. Så vi har gått hela den här vägen där, ja. Hela vägen och nu är vi här. Och jag tänker att vi ska gå hit nu. Valkallen, det är ett berg med raststuga och dass och grejer. Så jag tänker att vi ska gå härifrån hit nu. Och här är nästa etapp då. Lövvik, Fjärdbotten, 9,6 kilometer. Mitt mål är att vandra den också idag. Vi får se hur långt jag vandrar idag, men jag vill gärna göra det. Jajamän. Ja, men då fortsätter vi då. Då påbörjar vi etapp 2 helt enkelt. Titta! Smultron! Åh, vad gott! Mm. Dit upp ska vi. Och sen tar vi rastar. Valkallen är en av många avstickare längs Höga Kusten-leden. Det är alltså ett berg med en raststuga, beläget bara någon kilometer från Lövvik. Det är en avstickare på ungefär 1,3 kilometer, bara de sista 100 metrarna går brant upp för berget. Men trots den krävande vandringen så lockar platsen många besökare. Och när man väl når toppen förstår man varför. Vilken jäkla utsikt alltså. Jag vet inte. Äntligen framme. Jag ska äntligen få äta mat. Jag kollar på den här utsikten. Den är helt otrolig. Helt otrolig. Jag tänker att det kanske är bra att passa på att ta av skorna ett tag i alla fall. Låta fötterna få ventilera lite, vädra lite. Se hur de ser ut också för att känna att jag fått lite skavsår. De ser helt okej ut. Okej, jag ska äntligen fixa mat. Tack och lov. Ta fram vatten. Ska vi se. Här i har jag typ lite snacks och sånt. Och sen här är en till påse med all min mat och även köksredskap och grejer. Det är så jag brukar paketera mina grejer i sådana här påsar. För att hålla ordning och reda på allting som man har med sig. Annars blir det bara kaos. Jag tänkte att jag ska laga snabbmakaroner och röda linser. Och torkad purjolök och kryddor. Och varma koppen tomat. Jag tänker att jag ska laga det helt enkelt. Gud. Alltså det här älskar jag med mig när jag vandrar. Jordnötter och russin. Det är så gott. Så nu ska jag äntligen få äta lite. Gud vad gott. Mat. Energi. Salt. Kolla. Jag har med kaffe också såklart. Gud vad gott. Jag ska göra en kopp också. Vad gott. Och sen är det med så här kakor. Fullkornskakor. Jag vill ha. De är så goda.
Första kaffet på den här vandringen. Skål på er. Det är nog för varmt för att dricka, men... Aj, ja, det är för varmt. Det känns som att regnet hänger i luften nu och det blir kallt fort. Alltså, jag börjar frysa nu. Ska vi kolla hur det går för den. Se om den är klar kanske. Ja, kanske. Om en liten stund kanske. Åh, vad gott det luktar. Jag har haft i timjan. Gud vad gott. Vet ni, det är inte läge att vara kräsen utan regnet kanske är på väg så att jag tänker att jag får trycka i mig det här nu helt enkelt. Så här blir det. Så kanske lite salt på. Ja, men då så. Jag har suttit här i ungefär 40 minuter eller något sånt, tror jag. Så att jag tänker att det är dags att röra sig vidare. Om några kilometer kommer det komma ett ställe där man kan fylla på dricksvatten. Så det är bra, för det måste jag verkligen göra. Perfekt med ett bord, för då kan man ta på sig ryggsäcken enklare så här. Så behöver man inte slita lika mycket på kroppen och knäna och allting. Så det är bra. Aj, jag känner lite att det är ont. Här där axelbanden sitter, det är ont liksom där. De har suttit åt ganska hårt. Det är ganska oundvikligt. Men ja, det är bara att acceptera och bita ihop. Helt enkelt. Jag tycker alltid att det är en så här mysig känsla när man packar ihop igen och ska bege sig vidare när man har ätit. För man har liksom fått vila, ta lite rast, fått mat i magen. Man känner sig lite så här pumsig nästan. Nästan lite sömnig. Men ändå mysig i kroppen. Jag tänkte att vi ska gå upp och kika lite på stugan bara. Det ska finnas dass också här, men... Alltså ryggsäcken är så tung så att ibland så liksom håller den på att välta mig baklänges. Här har vi stugan. Ingen här. Vilken mysig liten stuga ändå. Mysig kamin. Men vet ni vad? Jag ser faktiskt ett eluttag här. USB-uttag. Jag undrar om jag ska ladda min telefon faktiskt. Passa på. Jag har ungefär 50% kvar. Kanske jag borde göra det. Så där då. Nu är klockan 4:30. Jag har varit här i typ 1,5 timme. Och laddat min telefon. Så nu har jag 100% batteri. Och nu kommer också solen fram. Jag hoppas ju verkligen att jag kan få en solig och fin kväll. Det hade ju varit magiskt. Men nu är det dags att be oss. Fortsätta mot fjärdbotten. Jag kollade också kartan. Hur vi ska gå nu. Det verkar som att den här biten mot fjärdbotten är ganska relativt enkel i alla fall. Den är inte jättekrävande. Det kommer komma en avstickare också på vägen till Rödhällarna. Som ska vara väldigt fin. Så dit ska vi gå, tänkte jag. Sen vid fjärdbotten så... Det verkar som att när man kommer fram dit så finns det övernattningsstugor där. Men sen finns det också... Tydligen så ska man också... Tydligen så ska man också kunna tälta där. Det är en stor yta, stor gräsmatta typ. Alltså jag måste bara visa er det här. Vilken tjock asp. Det är nog den största aspen jag har sett i mitt liv. Häftigt.
Nu är vi framme vid Rödhällorna. De är 500 meter ditåt, så vi tänkte vi ska gå dit och sen fortsätter vi vidare. Klockan är 20:07. Och jag börjar bli ganska trött nu i fötterna. Rödhällorna är ytterligare en populär avstickare längs Höga Kusten-leden. Här möter havet den karaktäristiska röda nordingrå graniten som också är Ångermanlands landskapssten. Under tusentals år har inlandsisen och havet format de röda klipporna, precis som alla de stenar som ligger längs med stranden. Ser ni att de är helt släta? Aj. Min högra fot gör ganska ont nu. Jag tror att den här delen på skon har typ, jag vet inte, men det gör jäkligt ont. Här på sidan vid ankeln typ. Aj. Nu har jag kommit ut på en grusväg igen, tack och lov. Nu går vi mot Fjärbotten. Vi går dit nu, hoppas att jag kan hitta någonstans att tälta på. Och nu ser jag faktiskt en stor väg, okej. Då är det inte så långt kvar i alla fall. Jag siktar in mig på att ta mig till de här stugorna. Och jag bara hoppas innerligt att de är lediga. Eller att någon är ledig och att jag kan sova där när det är 7:15. Och jag är alldeles strax där. Men jag har fruktansvärt ont i min högerfot nu. Jag har ont liksom vid ankeln. Det bränner där och sen så min vänsterfot så bränner det under hälen. Jag kanske tog mig vatten över huvudet som vandrade hela etapp 2 idag också. Men jag valde att göra det eller ville göra det. Och nu är vi här. Och här har vi, kolla. Där har vi vandrat nu. Fjärbotten, eller från Lövvik till Fjärbotten. Okej, jag ser entrén. Eller vad man ska kalla det. Går man upp här eller vadå? Jag antar det. Oj, vad högt gräs det var. Jag ska vara ärlig och säga att det känns lite creepy. Här är lite bänkar. Så det går ju att tälta här. Det känns ju såklart säkrare att sova i en stuga kanske. Eller jag vet inte. Så här finns det i alla fall toalett. Och sen vatten är ditåt. Okej, mot vänster. Okej. Ja, men det är väl bara kolla om någon stuga är ledig, antar jag. Jag kollar väl. Kanske ska knacka på. Är det någon där inne eller? Is there anybody in there? Hello? Oj, vad mörkt. Jag har ingen lampa med mig. Det finns en kamin. Kan man låsa dörren inifrån eller? Det borde man väl kunna. Jo, här, okej. Så. Ja, men det känns i alla fall skönt att man kan låsa den inifrån liksom. Jag tror jag sover här inne faktiskt. I natt. Det får bli så. Det känns liksom tryggare. Det är väl bara att det är lite mörkt, men det är i alla fall ljust länge så det är skönt. Men det känns också skönt att inte behöva slå upp tältet och sådär. Ja. Jag pressar mig själv för hårt idag, känner jag. Mina fötter, de... Aj. Så jag bara, aj. Men det är jag som en idiot. Jag vet det är jag som är dum i huvudet. Jag hoppas verkligen att mina fötter kan läka till imorgon, för att det här känns inte så bra. Imorgon ska jag vandra typ 2,5 mil liksom, så att... Jag vet inte om det kommer gå om mina fötter är trasiga. Alltså ursäkta om ni har typ fotfobi eller sådär, men då får ni kolla bort nu. Men, aj. Ser ni det här? Ser ni det liksom, det blir som en förhårnad typ. Och hälen, kolla hälen. Alltså det liksom bränner i huden.
Jag antar att det är för att det är helt nya skor. Jag har inte gått in dem och alltså, jag känner mig så dum i huvudet. Alltså ni skrattar säkert åt mig och tänker att jag är helt blåst. Men alltså jag vill inte behöva avbryta. Jag vill verkligen inte det. Det skulle kännas jättetråkigt. Jag har liksom förberett mig för det här nu. Jag vill verkligen göra det. Nej, men jag ska fixa mat nu. Oj, jävlar! Ja. Nu kommer någon. Kommer en cyklist. Kom inte hit, snälla. Alltså vad? Jag fattar inte. God morgon. Klockan är 8. Kroppen verkar lite grann. Måste jag ändå säga. Jag har ont här. Där axelbandet sitter. Det ömmar ordentligt. Och sen är det mina fötter. De känns lite bättre. Lite. Jag satt också på ett så här Compede-plåster på hälen där blåsan är. Och det känns lite bättre. Det kanske går att fortsätta idag. Jag kommer testa det i alla fall. Och jag har ju typ inget vatten kvar. Den här är helt tom nu och så här lite har jag. Det här är dricksvatten. Det finns en skylt där borta där det står vatten och sen en pil. På skylten är det en gul markering. Då tänkte jag okej, då följer jag den gula leden. Så gick jag och kom aldrig fram till någon vattendrag eller någonting. Någon vattenkälla. Jag gick flera 100 meter och bara, nej. Var den här kommer det liksom. Så att jag vände tillbaka bara. Jag kan inte fortsätta gå. Jag hade på mig de här liksom. Och råkade gå i gyttja. Så blev det lite så här lerig också. Så ja. Bra start på morgonen. En annan grej som hände nu på morgonen. Det var att det kom ju en man på cykel här igår. Och han tog en av de andra stugorna. Han kom bara fram. Han såg inte mig först. Utan han gick bara fram hit. Och sen så bara oj. Så här, oj, hej. Alltså fast på engelska. Så han hej. Ja men jag kommer sova en av de andra. Så gick han bara. Men sen nu på morgonen så. Nu när jag ska gå och hämta vatten. Så det är ju dass där. 2 stycken dass. Skulle jag gå förbi där. Och så såg jag att ena dörren var helt öppen. Och var på vid gavel liksom. Jag tänkte så här. Han kan väl inte sitta där inne. Alltså han måste väl bara lämna dörren öppen. Och så gick jag förbi. Och så ser jag i ögonvrån att han sitter på toa. Och så bara skyndade jag snabbt förbi. Och kollade ner i marken liksom. Så det var lite pinsamt. Jag har plåstrat om mina fötter lite. Jag satt ett Compede-plåster här. För att här har jag också känt att jag har bränt en del. Och sen på stortån. Och så andra foten så har jag ett Compede-plåster här. Och ett på hälen. Men ett annat problem det är att jag är lite svullen här. Jag är lite svullen. Och det gör ju ganska ont. Så det är inte så bra.
Det är just de där kängorna, det där höga skaftet. Det är där jag liksom har... Det är liksom skavt mot det. Så jag vet inte hur det kommer kännas idag. Men vi får se sen helt enkelt. Men nu ska jag göra frukost. Och sen ska jag packa upp och sen fortsätta. Och så kommer jag ta lite i taget helt enkelt och känna efter. Jag kommer inte pressa mig själv för mycket utan jag kommer ta lite i taget så får vi se om det går att gå idag. Nu drar han. Hej då lilla stugan. Tack så mycket för den här gången. Oj. Det är så låg dörr. Så. Tack för den här gången. Så. Jag fattar inte, ska man lyfta på den här? Jaha, okej. Så här var det på andra stället också ju. Det fanns en sån här brunn, jag fattar inte att man skulle ta från den. Okej, man lär sig något nytt varje dag, så är det. Oj, kolla. Det är typ kristallklart nästan. Det är bara lite skräp i, men nice. Det är så smidigt med de här vattenfiltrarna. Det är bara att skruva på dem så här. Sådär. Och så är det bara att dricka. Gott. Här har vi korsningen. Nu ska vi vandra den här. Åh nej. Svårighetsgrad krävande. Okej, så vi är här just nu. Fjärdbotten. Och ska gå upp hit då. Helt enkelt, vi ska gå till Gavvik exakt. Gavvik. Längd 12,8 kilometer. Lidennypan. Det är ett berg. Här kan man sova över och fika om man vill. Missa inte den fantastiska utsikten. Så det är en avstickare antar jag. Här står det Nypstugan. Där står det Lide. Det måste vara här då. Det är typ halvvägs ungefär. Okej. Ja men vi kör helt enkelt. Klockan är 9:30 nu. Så 9:30 börjar vi vandra. Etapp 3. Porch light flicker on the siding. Moths dancing like they know the tune. Porch light flicker on the siding. Moths dancing like they know the tune. Every breath feels borrowed. But tonight the world's in tune. Chair horns beneath me, plank boards keep the time. Old chair horns beneath me, plank boards keep the time. If this sound ain't perfect, that's how it's mine. Nej, alltså det här går inte. Nu börjar det bränna i min lilltå också. Jäkla skit alltså. Alltså jag kan inte ta mig framåt i de här kängorna just nu. Aj. Kolla min lilltå. Ja, det där är inte så skönt. Alltså det är nästan omöjligt att gå med blåsor. Vad ska jag göra? Jag vet inte. Jag är liksom mitt ute ingenstans. Jag kan liksom inte... Jag måste ändå fortsätta, jag har inget val. Jag måste i alla fall ta mig till närmsta by eller vad man ska säga. Men jag får väl ta mina tofflor helt enkelt. Jag har inget annat val. Okej, då ska vi se här. Nypstugan. Nypstugan till höger.
Då är vi framme vid nipstugan. Let the shadows play. Lidenipan är en utsiktsplats med toppstuga som ligger längs Höga Kustenleden. Axel Karlström tog initiativ till att börja bygga en stuga på Lidenipan. Sedan hjälptes de åt från byarna. Nipstugan stod klar 1952. Oj, den är alltså 70 år gammal. Vad sjukt, över 70 år gammal. 1981 övertog Östbygdens byförening ansvaret för nipstugan. Men gud vad sjukt. Den här byggdes alltså på 50-talet. Den har stått här sedan 50-talet. Den är alltså 70 år gammal. Det ser ut som att det kan bli regn faktiskt. Dessvärre. Det är lite mörkare moln där borta. Skönt i alla fall att ta sig i ryggsäcken ett tag. Till lunch idag tänkte jag äta currykyckling med couscous. Så jag har helt enkelt torkat egen kyckling och sen torkat purjolök, röd paprika. Och sen har jag blandat det med massa kryddor och grejer också. Kycklingen när man torkar den, det blir väldigt, väldigt hård. Så den ska liksom få ligga i blöt. Alltså egentligen kanske en halvtimme eller sådär. Så att den verkligen blir, så att den mjuknar. Det är lite oklart faktiskt om jag kan fortsätta vandringen. Och det känns lite tråkigt såklart. Men jag försöker att inte hänga läpp för det. Utan jag försöker tänka positivt. Att så här, jag har i alla fall fått en otroligt fin vandring. Alltså igår och idag. Jag har ändå fått se mycket. Och jag har ändå vandrat 2,5 mil nu tror jag. Jag kommer att ha vandrat 3 etapper i alla fall. Ja, det är 13 totalt. Men 3 stycken i alla fall. Det är bättre än ingenting tänker jag. Man får försöka vara positiv och bara vara tacksam för det man har. Och jag är tacksam att jag får sitta här nu och här vid den här fantastiska utsikten och bara njuta. Ja. Hej då nipstugan för den här gången. Då börjar vi gå mot Gavvik. Och jag har tagit på mig mina vanliga skor igen. Jag fattar ju själv också att det är inte bra att gå i sådana där foppatofflor liksom. Jag kände faktiskt när jag kom fram hit att jag hade fått lite ont under högerfoten. Förmodligen på grund av foppatofflorna. Alltså det är bara fötterna som liksom gör ont. Annars känns det jättebra och jag hade kunnat fortsätta. Men det är just fötterna som är problemet just nu. Men jag ger inte upp än. Så att jag håller kvar. Jag håller fast. Så vi går mot Gavvik nu. Så ser vi där helt enkelt. Just det, jag har också stoppat in. Jag tog en mikrofiberhandduk och stoppade in här. Också för att dämpa trycket mot min vrist eller ankel. Eller vad det heter. Så att jag tryckte in den där. Det hjälper faktiskt lite grann också. Så det är skönt. För jag har stött på ett nytt problem nu. Jag känner att jag har fått en stor jäkla blåsa precis under där tårna är, på trampdynan liksom vid tårna. Och det gör så jäkla ont när jag går. Och det är så svårt. Jag vet inte hur jag ska belasta högerfoten nu, för det är på högerfoten. Och det är där jag har också ont i där min ankel är svullen. Aj. Helt kallsvettig också. För att det gör så ont. Jag har aldrig haft blåsor så här under foten så här förut. Så att det påverkats så pass mycket när man går. Att man knappt kan gå. Man måste liksom halta. Och det är så mycket nerför också. Det är så ont. Snart så kommer jag komma ut på en väg, tror jag. Jag kommer komma ut på en väg då är i alla fall plant. Men då är det asfalt förmodligen. Men det är i alla fall bättre än att gå nerför hela tiden. Och kolla, så vi ska ner dit.
Aj, aj, aj. Aj, aj, aj. Ah. Tänk om jag bara hade valt ett par andra kängor. Mina kängor som jag hade förra året när jag vandrade. Då hade det inte varit några problem. Då hade det säkert gått jättebra. Men nu är vi här. Och det är svårt att inte gräma sig över det. Jag vet att det inte hjälper någonting. Det är tvärtom, det är bara onödigt. Men det är så typiskt. Ja, vad ska man säga? Saker går inte alltid som man har tänkt sig. Mitt misstag var att välja fel skor att vandra i. Vilket resulterade i att jag inte kunde fullfölja min plan. Att vandra hela Höga Kusten-leden på 6 dagar. Men det som är bra med att göra misstag, det är att man lär sig hur man ska tänka annorlunda nästa gång. Och precis som jag nämnde tidigare i videon så finns det ingen anledning att vara ledsen över att det inte gick som jag hade tänkt mig. Jag väljer istället att vara tacksam för den vandringen jag hann göra och för alla de platser jag hann se. Jag tror att det är en inställning man kommer långt med.